Vi ska börja med temat som vi har kört hela veckan. Jag vill vara din mobil, det vill säga när mobilen ibland ersätter, kommer emellan mänskliga relationer. Vad händer då? Det har varit ganska mycket svåra, problematiska saker med den här maskinen. Men nu ska vi prata om hur det också kan förändra en människas liv. Det här är en pojke som heter Mats. Han drabbades av en mycket svår muskelsjukdom. Och föräldrarna var väldigt oroliga. Man visste att Mats inte skulle bli så gammal. Han blev bara 25 år gammal. Och de var oroliga att han var ensam och isolerad utan vänner. Men när han dog så förstod de att han hade levt i en helt annan värld. Och jag bjöd in hans pappa för att prata med honom om hur den här världen såg ut. Välkommen hit. Robert Sten från Oslo, där du är finansborgarråd, är det så? Ja, det stämmer. Mm. Men nu ska man hålla på med nå, livet. Nu måste man hålla på med. Men det är inte därför jag har bjudit in dig. Jag har bjudit in dig i egenskap av pappa till Mats. Mm. Och vi har ju hela veckan nu pratat väldigt mycket om mobilens... De problem som den kan skapa när man inte har de här fysiska mötena, utan man lever bara med sin mobil i den världen. Men det finns ju väldigt många positiva sidor också, och det upptäckte ju Mats, din son. Mm. Det är riktigt. Ska vi börja lite längre tillbaka? Mats föddes som en helt vanlig baby. Mm. Och vi har en bild när han är 4 år. Mm. Vem var han där, skulle du säga? Ja, han var väl en väldigt kallad normal 4-åring. Som vi ser på bilden, så var han en blid och glad gutt, en positiv gutt, en nyfiken gutt. En gutt som fick vara med föräldrarna sina på ferie till Danmark och bade, som vi ser på bilden här. Så han hade väl sånt sett i första åren sina, akkurat som alla andra. Och han hade två föräldrar som var förstagångsföräldrar, hade aldrig gjort detta för, men var stolta och fantastiskt fascinerade över det livet som vi nu skulle få lov till att utveckla samman. Och sen hände det här som ni inte hade någon aning om. Han drabbades av en väldigt ovanlig, om jag förstått det rätt, muskelsjukdom. Mm. Eller hur? När han var 8 år ungefär. Det är riktigt. Vi fick allerede som 4-åring så fick vi en misstanke om att noe inte var helt som det skulle vara. Han valde det vi kallade för andra strategier när det gällde att klättra i stiger, gå i trappor, klatter i trär. Han löp inte om kapp sammen med de andra barna, sånn som var normalt. Och vi gick med han till läger och fick en utredning. Och när han var runt 4 så fick vi en diagnos som heter Duchenne muskeldystrofi, som är en muskelsjukdom. Som då skulle både präga hans liv och som skulle gradvis svekka hans muskelkraft. Mm. Och som vanligtvis gör att gutter, och det är gutter som får denna sjukdomen, inte blir särskilt mer än 20 år gamla. Mm. Ett oerhört hårt besked. Ja, det är det. Och akkurat som andra typer har besked, så var det nog också ett enormt chock för oss. Men där är vi människor ganska robusta. Jag tror vi klarar mer än det vi tror någon gånger. Jag hade en mormor och hon hade lite gammal dame visdom. Hon sa på ett eller annat tidspunkt att det vi må igenom här i livet, det må vi igenom, det kommer vi inte undan. Och lite sån var nog också vår situation. Hade Mats den inställningen också? Ja, väldigt. Jag tror han, det Mats lärde oss genom sitt liv, han blev ju 25, han levde 5 år längre än vi fruktat. Det han lärde oss genom sitt liv var evnen till att sätta pris på det kortsiktiga perspektivet. Mm. Dagen i dag, dagen i morgon, kanske nästa uke, men inte något särskilt längre. Han sa till mig ofta att han förstod inte alla de människorna som lever för imorgon och för nästa år och för om 5 år och när jag blir pensionist. För på ett eller annat tidspunkt så vill man ju dö, och om man hela tiden ser efter de målsättningarna så får man ju inte ut av livet medan man lever det. Och det lärde vi nog av Mats. Han var väldigt god på att sätta pris på dagen idag. Det som blev väldigt viktigt för honom, som nästan en nyckel till precis det som han sa till dig, det är när han får lösenordet, eller han får möjlighet att använda din dator. Mm. Och då är han 11 år gammal och har blivit så dålig i musklerna redan så han sitter i rullstol. Mm. Vi ser en bild här. Mm. Och då kommer han i kontakt med det som miljoner håller på med. Mm. World of Warcraft. Mm.
World of Warcraft er jo en av mange spillverdener, gamingverdener, som titals millioner, en hel generasjon holder på med. I Norge så er statistikken slik at 95% av alle pojker, de gamer. 60% av alle flikker gamer. Mm. Det betyr at det er en hel generasjon som holder på med dette. Mats fant dette allerede på begynnelsen av 2000-tallet, så han var tidlig inne i denne verden. Han reskapte eller gjenskapte en ny verden for seg i sin situasjon, hvor han kunne leve et fullverdig liv, etablere relasjoner med fullverdige mennesker som han traff gjennom denne gamingverdenen. Fast det visste du inte egentligen. Overhovedet ikke. Sa du? Nej, overhovedet ikke. Nej. Det visste jeg ingenting om. For ni var som alla föräldrar klagade på att han satt för mycket framför datorn. Ja. Och att han till och med uppe på nätterna så satt han. Och ni var oroliga att han inte gick ut och träffade kompisar och sådär. Ja, vi var väldigt traditionella. Vi var oroliga för att han brukte för mycket tid bak datorn, som du säger. Han snudde dygnet, han gamet om natten, han sov länge på dagen. Och vi var oroliga både för att han skulle vara ensam, att han inte skulle ha någon relationer och att han inte skulle träffa fysiska människor av kött och blod. Och idag så är det ju lätt att smile lite av det, för det är klart att de människorna han traff och som sitter bak sina computer andra städer i Europa, de är ju lika av kött och blod som det du och jag är, Malou. Men det är en kunskap som du fick erövra. Ja. Långt senare. Det du visste och det du och din fru visste, det var att han var en så kallad avatar. Mm. Han hade skapat en annan personlighet som fanns där på nätet i World of Warcraft. Och det var Lord Evelyn Redmore. Mm. Och här är den avataren. Och den kände du till? Ja, definitivt. I disse rollespillverdenene som gamingverdenen egentlig er. Dette handler ikke primært om å slå ihjel hverandre og vinne spill, men det handler om å være en regissør av et, kall det, en bok eller et teaterstykke som utvikles over mange, mange måneder og mange, mange år. Og i denne verdenen så har Mats skapt sin karakter. Den karakteren han heter Lord Evelyn Redmore. Lord Evelyn Redmore kommer ifrån en adelsslekt. Hans föräldrar blev drept då Evelyn var en ung gutt av en rivaliserande släkt. Lord Evelyn måtte Evelyn som 6-åring måtte söka ly i Stormwind City, som är en by i denna världen, och levde av avfall och matrester han fant på gata. Slog sig upp som en slags gategutt till trots för sitt adliga bakgrund. Så tar han tillbaka adelstiteln senare i livet, och egentligen så handlar väldigt mycket om mycket av Mats sin upplevelse i denna rollspelvärlden, om utvecklingen av Lord Evelyn sin värld. Men återigen, det här visste du inte. Nej, inte något annat än att jag såg denna avataren på skärmen. Så jag var en slags observatör, en utanförstående observatör till min sons liv. Jag var ingen deltagare. Hade han spelat fotboll eller håndball eller drivit med gymnastik, så hade jag helt säkert varit med på fotbollskamper. Ja. Jag hade varit med på håndballkamper. Jag hade varit med på musikövningarna. Här så meldte jag mig ut, eller jag tog aldrig del och blev aldrig med in i den världen. Det tror jag kännetecknar väldigt mycket av oss som är föräldrar, sitt förhåll till denna form för aktivitet. Man ser bara att de är inne i en annan värld och går inte och lägger sig och lever inte det där liv som man vill att de ska leva. Han blev, säger du Mats, äldre ändå, 5 år äldre än vad läkarna hade förespått. Men kroppen blev allt sämre hela tiden. Mm. Vi har en bild där han är tillsammans med dig. Mm. Hur gammal är Mats här? Här är nog Mats en 22, tänker jag. Det är en av de sista bilderna vi har från ett uteopphåll. Det är på Operan i Oslo, och det är gott och varmt. Han var så pass svag att han var ängstlig för att gå ut, för en enkel influensa ville vara vanskelig för honom att hantera. Mm. Så här är han cirka 22. Hur såg du på honom där när du inte kände till det liv han levde? Nej, jag måste ju säga att detta var ju en lycklig dag i mitt liv. Jag undrat mig väldigt ofta över varför han inte ville vara med mig ut, varför han inte ville vara med på ett shoppingcenter på en lördag eller göra såna ting, hur man alltså kom i social interaktion med andra.
Han var en positiv person, så han sa väldigt sjeldent nej, men han sa det får vi se på. Så när jag spurte han ska vi gå på shoppingcenter på lördag, så sa han det får vi se på när vi kommer till lördag. Då förstod jag att han inte ville vara med. Och så trodde jag det hade med sjukdomen hans att göra, men det jag har erfart i eftertid är ju att den världen som han hade och de avtalen han hade med sina vänner i bakskärmen, de var så mycket rikare och mycket viktigare för han än denna världen som jag kunde tillby han. Mm. Sen dör Mats. Mm. Mm. Och naturligtvis är det en oerhört svår period, även om ni hade förberett det. Men det kan man väl ändå aldrig göra? Nej, han döde i november 2014. Och även om vi hade visst att den dagen kom till att komma, så tror jag aldrig du kan förbereda dig på döden. Och i hvert fall ikke når det er ditt eget barn som skal gå bort. Så den dagen kom nok veldig sjokkartet på oss. Og vi trodde at han skulle klare å komme seg gjennom den utfordringen han fikk i slutten av november 2014. Men det gjorde han ikke. Nei. Vad jag förstår är att du har ju förstått att han har levt ett liv på datorn, på nätet. Mm. Och du vill meddela människor där ute, ja, vad som har hänt. Det är en författare som heter Malcolm Gladwell som skriver om 10,000 timer fenomenet. Mm. När man har tillbragt väldigt lång tid med något så blir man ofta väldigt flink på något, och Malcolm Gladwell skriver om att det är ofta en gräns på 10,000 timer. Det är en extrem lång tid. Jag hade regnat på det och visste att Mats hade tillbragt mellan 15,000 och 20,000 timer i denna spelvärlden sin de sista 10 åren. Det betyder att det var människor där ute som ville vänta på att Mats skulle logga sig på som vanligt. Jag visste att han inte kom till att logga sig på, och jag önskade att meddela det till dessa människorna som han hade tillbragt all denna tiden samman med. Men jag hade ingen avatar, jag hade ingen spelfigur, jag hade ingen passord eller lösenord för att komma in i denna världen. Men Mats hade i begynnelsen av 2013 begynt att skriva en blogg om sitt verkliga liv. En blogg som han kallade för Musings of Life, reflektioner över ett liv, hvor han berättar om hur det är att vara en gutt med en muskelsjukdom i Oslo i Norge. Den bloggen hade jag lösenordet till, för han syns det var gott att jag kunde följa statistik och se var i Europa hans läsare befann sig hen. Så det jag gjorde efter att han var gått bort på dagen efter var att jag lagde ett sista blogginlägg på den bloggen som jag kallade för A Journey Has Come to an End. Och så var hoppet att denna bloggen kanske skulle läses av någon av hans spillvänner som då kunde förstå vad som hade skett. Och så la jag igen e-postadressen min ifall man önskat att kontakta mig. Så tryckte jag på send och visste inte vad som kom till att ske. Nej, vad hände? Det tog en timme och så började de första historierna att komma. Historier om människor som stod Mats nära. Historier från människor som berättar om vad Mats hade betytt för dem i deras liv. Vad hade han betytt? Ett exempel är en man ifrån Newcastle i England. Han var på det tidspunktet i slutet av 30-åren. Han körde tåg till och från arbete, och på tågstationen där han bodde så var det var dag han kom hem på eftermiddagen, så var det en gäng som utövde både mental och fysisk våld mot han. Det var en påkänning som gjorde att han efter vart slutade att gå på sitt arbete. Denna historien öppnade han upp och delte med Mats. Mats var en god lytter, skriver han, och gav mig råd tillbaka som gjorde att jag kom tillbaka i arbetssituationen. Mm. Och alla dessa historierna berättar om en Mats som var annorledes än det vi kände. Och vi hade bodd under samma tak i hela hans liv och var hans förälder. Vad kände du då? Jag har blivit spurt om det flera gånger de sista ukene. Och jag säger att det är bara Tor som beskriver det jag kände då, och det är pur lycka. För min stora frykt var att Mats skulle kunna vara ensam. Att han aldrig skulle få lov att uppleva vänskap, relationer, kärlighet, det att vara viktig för andra människor, det att sätta sitt fotavtryck i världen, för han var bunden till en computer och till en källarlägenhet. Och så öppnade sig upp en världen som visar att min frykt var fullständigt obegrundet. Detta är en person som så till de grader har satt sitt avtryck i världen, som har etablerat vänskap, relationer och kärleksförhållanden.
Du, vi ska titta på det som Mats tyckte om att vara också utåt sett. För han var ju naturligtvis den här Mats där inne. Mm. Men det var ju Lord Evelyn Redmore. Vi ska se på den här avataren igen. Vad tänker du när du ser den här avataren? Den är väldigt långt ifrån den pojken som förtvinade som vi såg nyss. Ja, nå är väldigt många av dessa avatarerna som dessa spillmänniskorna har ett litet stycke undan. Du ser en del likhetsstreck i avatarerna och människorna, men fysiskt så prövar man ofta att framställa sig kanske som något mer attraktiv, något mer intressant än det man kanske är i den fysiska världen. Det är vanskligt att säga förresten. Det är väldigt individuellt vad vi finner som attraktivt. Men Ibelin var ju en stor man. Han var en muskulös man, han var en tung man. När Mats döde i en ålder av 25 så vägde han 25 kilo. Han var ju en liten spinkel gutt. Lord Evelyn Redmore, han var glad i att springa. Mats likte att fortelle om følelsen till Evelyn när han sprang och löp ut i naturen. Jag tror att det var ett behov som han hade och kunde utveckla genom sin avatar och som han inte kunde göra i sin körstol. Det är ett exempel av många. Nu får jag bara fråga, vad var det med för reaktioner och människor som hörde av sig? Det som skedde efter att jag då hade lagt ut detta blogginlägget i tillägg till att få då dessa historierna om vad Mats hade betydd för dig, så fick vi också en förespörsel om vi kunde acceptera att en grupp kom till hans begravning. Och detta är ju människor som inte har nödvändigtvis gott betalt och jobbar. Man jobbar som frisörer, fabrikarbetare på ett kommunalt kontor. Man är lärare i Danmark och så vidare. Men de hade då kommit samman och så hade de lagt pengar i en felles pott slik att de som kunde och ville resa till Oslo för att delta på begravningen för sin vän, de skulle då få finansiering av flygbiljetter och uppehåll i Oslo. Mm. Och så kommer det då människor ifrån Sverige, från Danmark, från Finland, från Nederland och från England och deltar i begravelsen till sin vän, en vän de aldrig hade mött, en vän de aldrig hade sett, men som de hade tillbrakt så mycket tid samman med och som betydde så mycket för dem. Mm. Så de var till stede den eftermiddagen. Och de hade ju mött honom. De hade ju mött honom, och det är där vi tar fel. Vi kallar dem för spillvänner. Vi säger att de är inte verkliga vänner. De är inte av kött och blod. Och det är de också till de grader. Kanske starkare än det vi upplever i den fysiska världen. Vi har ringt upp en av dem som tyckte väldigt mycket om din son Mats. Och framförallt Lord Evelyn då. Och det är Lisette Rovers som bor i Nederländerna, i Holland, och som fick reda på precis det som hade hänt, som alltså Robert skickade ut. Lisette, hello. Hello. Welcome to my show. You have been listening to our interview. I have been listening, but I have to admit I do not understand the language. No, of course, how stupid of me. But we have you know the story, and I'd like to ask you, what was your reaction when you got the news that Mats had died? Pretty much very shocked, because even though I knew sorry, I can hear myself back over your audio. But anyway, when I heard he was ill, I didn't quite make the connection that he was going to die, and I never expected it to actually to pass away so soon. And it just completely blindsided me. What kind of relationship did you have? Mats and me, we were very good friends. We used to talk every day and play together in World of Warcraft, go on adventures, act out stories, and I suddenly lost one of my best friends, which was well, hard. Could you give us a picture of who Mats or Lord Evelyn was for you? Well, I mainly knew him as a goody two-shoes because he always wanted to do the right thing, even though he was playing a rogue character, so to say. And I was more messing around, playing around,
stealing things, acting up, and we sort of complimented each other out, so to say. And he was really great listening and talking to, giving advice, helping out, and he was always there for everyone, especially for the Starlight members. Mm-hmm. You were one of these friends that came to the funeral. That's indeed correct. I was one of, I believe, four or five that went to the funeral, partially due to all the help we got from the other Starlight members who pulled together money so we could fly in, which was really great and touching. Could you describe what happened at the funeral? Well, the night before the funeral, I met Robert in a restaurant with some others, and we talked about Mats and his life. And when I went to the funeral, I mainly cried a lot. And I got to enjoy meeting all these people that also cared for Mats, as well as hearing lots of speeches, which I didn't always understand. But I got to hear a speech of one of my good friends, Sky, which was really touching, and eventually I got the honor of carrying his coffin out of the chapel. Mm. Thank you so much for giving us this story from your perspective. Thank you very much. No problem. Ja. Fin historia. Ja, och du ser där. Ekte vänner, det är äkta känslor, det är äkta emotioner, och det är nog dessa aspekterna vid denna kallade arenan som vi i vår generation ännu inte helt har förstått, men som är i färd med kanske att gå upp för någon flere efter att denna historien har blivit delt så brett som den har. Ja, viktig del i hela den här komplicerade nya världen som vi faktiskt befinner oss i. Mm. Tack så mycket, Robert Sten, för att du kom hit och berättade om Mats. Tack för att jag fick komma.